Hej och välkommen till Sol-Carinas inre kunskap. Jag tänkte berätta för dig hur jag ser på ljus och varför vi behöver ljus. Jag brukar ta en liknelse om du tänker dig att du står i ett mörkt rum. Du vet inte vad som finns i rummet eller hur det ser ut. Men tänder du lampan i rummet, då kommer du att se dammråttor, du ser stöket, du ser om det är ordning på sakerna i rummet. Och det är precis det här som händer när vi fokuserar på ljus i våran verklighet, i vårt liv. Och därför tänkte jag berätta lite grann om en utbildning i tre steg, tre helger, som jag har fysiskt, där du faktiskt får lära dig hur du kan tända den där lampan för att se dig själv inifrån och ut. Ibland kan vi känna och uppleva att saker och ting skaver i våra liv. Det liksom känns obekvämt. Det är som att man liksom vill ruska av sig någonting, men vi vet inte vad det är. Och då står vi oftast i det här mörka rummet. Det är också på det här sättet att lampan i rummet kan ha olika ljus. Det kan vara en 20-wattslampa, en 40-wattslampa, en 60-wattslampa, en 100-wattslampa. Ja, du fattar. Så det ljus som vi fokuserar på behöver vi också veta att det är det högsta inre ljuset. När jag gör behandlingar på människor, då kan jag se det här inre ljuset. Och jag kan se hur mycket de har jobbat med sig själva. För det ligger som hinnor runt det inre ljuset. Och det spelar ingen roll om jag skulle ta bort dem. Så hinnorna finns kvar. Det är för att hinnorna är faktiskt en del av deras personliga utveckling som de behöver göra. En självkännedom som man behöver anamma, plocka in och ta till sig för att nå det här djupaste innersta ljuset. Det vitvita ljuset. Då har man tänt 100-wattslampan. Rummet lyser. Du kan se dig själv inifrån och ut. Och du vet vad du behöver förändra eller åtgärda för att du ska må bra. Det är ljusutbildningen som jag startar upp. Som är tre helger som kommer att finnas på tre platser i Sverige. Det är inga chakran, inga strukturer. Inga mönster, ingen sanning, inga dimensioner. Du lär dig att leva i fullständigt ljus i alla delar av ditt liv. Och den här kursen, den är fysisk. Det är inga tidigare liv, inga präglingar, utan det handlar om hur du blir fri mönster och hur du skapar ditt eget liv och varför ljuset är svaret. Det är ett effektivt skuggarbete. Det du jobbar med det undermedvetna. Och det kan du bara göra när du med trygg hand vet var ljuset finns. Vi behöver den tryggheten. Det här är en mångdimensionell fördjupning kan man säga. En kombination av inre och yttre resa där vi fokuserar på högre dimensioner och ljus. Och för att gå den här utbildningen så behöver du vara psykiskt frisk. Och ha stor lust att lära dig mer om dig själv och andra. Inga förkunskaper krävs, men var redo att släppa taget om begränsningar du bär på för att leva mer medvetet. Du kan under utbildningens gång, redan efter steg ett, börja praktisera de metoder du får lära dig att göra och utöva på dig själv och andra. Det här är en modern resa. Till självkännedom, med insikt om det egna varandet. I utbildningen får du tekniker och metoder för att dagligen själv kunna vara i ett flöde av ljus och du får verktyg som du också kan använda. Då skapar du mer och mer ljus så det här rummet som är du blir mer och mer upplyst. Du skapar ett flöde hos dig själv och en kunskap som ligger långt bortom alla dimensioner och astrala världar. Bort från begränsade tankemönster och fladdrande tankar med en massa trosystem.
För du får lära dig metoder att använda i ditt liv. Det är det som är högre uppvaknande. Och genom metoderna kan du hjälpa dig själv att nå dit och du kan hjälpa andra. Vad händer vid högre uppvaknande och när vi gör ljusritualer? Våra celler kommunicerar med varandra genom ett signalsystem där vibrationer överförs som information. Den här kommunikationen mellan cellerna kan innehålla låga frekvenser eller höga frekvenser. Vi kan alltså med våra fysiska kroppar och sinnen uppleva den lätta eller tunga densiteten som rummet vi befinner oss i har. En tung densitet innehåller mörk, tung materia och den lätta densiteten i ett rum, den lätta ljusa. Och det är därför jag i alla år har pratat om hur viktigt det är att välja var du tillbringar dina dagar i för någonting. Det är viktigt att veta vilka tankar och känslor vi har som faktiskt kan förstöra för oss, som gör att vi får den här tunga densiteten. Och det är det som många kallar negativ energi. Fast jag kallar det tung energi. Många som är högkänsliga kan inte känna skillnaden på det här. Och det här är en kurs som verkligen passar dig som är högsensitiv. Det är därför viktigt att vi har tankar och känslor som stödjer den vibration som vi vill vara i. Det är viktigt vilka miljöer vi befinner oss i eftersom den miljö vi befinner oss i kommer att skapa den frekvens som våra celler fångar upp som kommunikation och signalerar till varandra. Är vi i en miljö med tung densitet och energi ska vi antagligen gå därifrån. Hemsökta platser till exempel. Genom den kunskap du får så kommer du att kunna förändra frekvenser i rummet. Och det gör du genom att klara av att hantera tung energi och miljöer med tung energi. Vi upplever ofta den tyngre densiteten som mörker, rädslor, osäkerhet och ibland sjukdomstillstånd. Negativa känslor, vi kan övertänka saker och ting. Man känner inte att man har kontakt med sitt eget inre. Man upplever skräck, man har fobier, man känner osäkerhet och det saknas självkärlek. Man känner sig hotad och begränsad, ledsen, ensam. Man kan uppleva sorg, ilska och bitterhet. Listan kan göras hur lång som helst på människor som har den här avsaknaden av ljus och ljuskommunikation i cellerna. Det är därför viktigt i ett högre uppvaknande att du kan göra ett effektivt skuggarbete för att skapa förändringar och medvetenhet. Högre uppvaknande är speciella tekniker som hjälper dig genom olika ceremonier, behandlingar och ritualer att fokusera på att skapa en stark vibration av ljus i ditt energisystem. Ett ljus som utgår från hjärtat och centrum i din energivarelse. Det gör att du börjar läka, må bra och känna dig trygg och du får en förmåga att se i större perspektiv. Ibland kan människor uppleva att de blir smärtfria under en period beroende på vad som finns i kroppen. Men kom ihåg, sjukdom av alla slag är naturligt och ingenting man ska vara rädd för och framförallt inte tro att du har gjort något fel för att du är sjuk, har ont eller smärta. Det handlar om att lära sig att leva ett mer medvetet liv. Där du är noggrann med vilka miljöer, tankar, känslor, situationer som du utsätter dig själv för. Du får lära dig att göra ljusritualer och ceremonier. Och gör man dem ofta och använder man de här knepen när man hamnar i såna här situationer där du upplever förvirring eller inte kan hantera det som pågår. Det är då du behöver de här ritualerna, de kan hjälpa dig. Men naturligtvis är inte metoden ett surrogat för läkandet, det medicinska läkandet.
Så du ska ju alltid vända dig till vårdcentralen när du känner dig dålig eller osäker på din hälsa. Varje cell innehåller ju det genetiska arvet som vi fått med oss, som också påverkar vår hälsa och vårt välmående. Högre uppvaknande handlar om att använda din medvetenhet för att läka själens sår och förstå vad själen är och energi från det förflutna eller det som oroar dig inför framtiden. Då får du det vi kallar för transformation och det skapar förändringar i cellernas yttre kommunikation. Vilket i sin tur kommer att påverka hela din kropp och alla sinnena. Du behöver aldrig göra något. Du behöver inte tänka på ett visst sätt. Då metoden i sig genom ritualerna skapar frekvenser av ljus för cellerna att kommunicera genom. De skapar en ny kommunikation, en ny frekvens på cellnivå. Jag började själv meditera på ljus varje dag 1990. Och jag använde det som den läkande kraften i mitt eget energisystem. Jag har alltid undvikit kosttillskott, dieter, maskiner och olika hjälpmedel för att manipulera det naturliga i kroppen. Vibrationen av ljus skapar balans och hälsa. Och hälsa är ju både fysiskt och psykiskt välmående. Ljus får vårt medvetande att expandera. Och mörker och tung energi stryper vår medvetenhet och vår förmåga att se klart. Ljus öppnar upp för en högre medvetenhet och expanderar vårt medvetande. Och i kursen så kommer du att få lära dig hur du arbetar med att lyfta fram och transformera de osynliga mörka rädslorna du bär på. Och med ljuset som fokus så kommer du lätt att kunna göra de här transformationerna. Och du kommer också att få jobba med din viljekraft och ditt fokus med utgång då från hjärtat. Då kan vi människor, du och jag, återta den dimensionella gåvan vi bär inom oss. Det är då vi känner oss hela och kan använda våra själsegenskaper som vi är födda med för att skapa det bästa livet åt oss själva och till människor i vår omvärld. Vi är inte våra känslor. Vi är inte våra tankar. Vi är erfarenheter som får själsligt liv genom ljus och medvetenhet i en fysisk, biologisk kropp. Därför frigör också ljuset oss från bindningar, trossystem, åsikter, inre sår och oläkta sår och erfarenheter och skapar en inre känsla av frihet. Utbildningen innehåller en rad olika ceremonier, övningar, ljusritualer, tekniker och behandlingar, samtalsmetodik för att du ska kunna forma ditt liv och om du sedan vill hjälpa människor med den här metoden, om du väljer att arbeta med den. Läka innebär att förändra mörka känslor, rädslor, identiteter inom dig så det blir kunskap, insikt och djup självkännedom. När du kan se och hantera din egen skugga, det inre okända, då kommer det inte längre att ha makt över dig. Metoden kan du använda för att hjälpa dig själv och andra till djupare läkning och uppvaknande i deras personliga kraft och du kan använda den till ett uppvaknande i din personliga kraft. Den här utbildningen kommer jag att ha i Umeå i maj startar den. Den startar i augusti i Fagersta, Västmanland och den startar i september i Skåne. Så jag lägger en länk och vill du veta mer om det här högre uppvaknandet och den dimensionella ljusutbildningen, då ska du gå in och följa länken. Jag hoppas vi ses. För det här högre uppvaknandet, att förstå hur ljuset arbetar, är faktiskt den största gåvan som vi kan ge oss själva. För då fastnar ingen utav oss i loopar i det förflutna med det som har varit.
All kunskap vi behöver finns inom oss. Men vad är det som finns inom oss? Det är det vi kommer att utforska och du kommer att få lära dig att leva i det vitvita ljuset. Och med det så önskar jag dig en helt fantastisk dag. Jag höll på att säga en fantastisk söndag, men en fortsatt fin vecka. Och känn dig varmt välkommen att delta de här 3 helgerna som utbildningen pågår under. Ha det gott nu. Hej då!